Hallå, hallå, The Jinx. Och välkomna till ett nytt avsnitt av vad heter det? The Forest. Jag skulle precis börja här nu, men kan vi huka oss ner här? Det rörde sig där borta. Och jag tror de här invånarna på den här på det här stället är runt omkring här. Vi har min sparfil sparades inte riktigt för avsnitt, så jag har byggt upp mitt hus, men jag har inte gjort elden. Om vi springer bort här. Be fire. Basically keep your barn during cold night. Var det en sån? Nej, det var en sån var det vi gjorde ju. Så vi sätter den. Ser ni där borta? Rakt fram där. Ser ni? De är där borta och går. Tre stycken. Vi behöver en stick. En stick. Oh, var är mitt hus? Där. Så, tänd. Så. Jag är lite livrädd. Jag höll på att säga, men det är lite läskigt på riktigt faktiskt. Vi gömmer oss lite här, för det blixtrar där bortifrån med. Så jag vet inte. Oh. Ser ni? Ah, det är åskan ju. Det är åskan. Men jag har i alla fall byggt upp huset och allting här. Så jag tänkte att jag ska ner och tvätta av mig lite. För att jag dödade en sådär liten ödla. Och då blir jag blodig. Och jag antar att de kan dra sig till blod. Vi behöver även fixa till lite mat. Som ni ser där. Så frågan är. Var kan vi ta den? Lilla tjena, low energy, eat something. Vad har vi att äta då? Vi äter en choklad. Men jag tror man kan göra så här. Om man tar en... eller en sån... combine... Nej, jag ska ju inte dricka dem ju. Fasen. Där tar jag lite skinn. Så får jag upp den. Vad kan jag med de här? Can be cooked on fire. Mm-hmm. Och så kan man få mat av dem också. Vad är det där borta för något? Jag tänkte att vi skulle ut på en liten... liten rundtur idag. Och skulle precis till att börja. När jag såg de här... människorna. Vi måste också spara här. Frågan är om vi ska bo så nära flygplanet. Här ska vi se. Här är flygplanet. Det här är mitt hus i alla fall. Kan man... Har vi ingen sån här? Vad är det? Ja. Vi måste ju bygga upp en eld. Åh nej.
Perfekt. Här. Så. Tänd. Perfekt. Där är fågeln. Sover man till... Hur länge sover man egentligen? När man gör så här. Nu kommer fåglarna hemma. De ser ju att jag är här ju. Sätta. Varför kan jag inte sova mer? Är det fåglarna? Herregud, det är ju livsfarligt att gå ut också. Kan man inte göra så? Options. Nej. Continue. Jag tänkte om det fanns lite knapptryckningar och sånt man kunde trycka på. Men det gick ju inte. Herregud. Du, det här var liksom. Kan vi tända den eller den utbrunnen helt? Hur? Det är ju natt liksom. Jag sov. Nu då. Sov vi till dagen. Sov till dagen. Nej men vad fasiken. Är det mat vi har här? Tå. Vad är detta? Varför är det massor med fjädrar i dem? Oh. Titta där borta. Ser ni? Jag kan slå vad? Jättemycket på att en blixt kommer komma nu och jag kommer bli tillfångatagen eller någonting. Jag är sjukt rädd här nu. Ursäkta. Uh-oh. Ah! Gud. Vad var det jag sa? Jag är livrädd. Ah! Kom upp i träden. Stick! Stick! Hopp ner. Aj! Dog jag? Här är jag. Dog jag? Har de tagit mig? Eat something. Hur fasiken, vad är detta för ställe? Fy fasiken alltså. Vi tar allting. Tänd.
Det hänger ju folk överallt. Det är ju... Ja, men det är ju... Det är ju passengers. Oh. Jag ska hitta... Nu ska vi se. Options. Brightness. Vi drar upp den till max. Jag känner att här är det mörkt alltså. Usch. Det är ju alla passagerare som hänger här ju. Alltså, seriöst, ska jag ta mig... Ah! Vad hände? Det här är... jag är helt begeistrad här nu. Kan man inte göra någon fackla av någon slag? Åh, herregud. Man ska hitta 110 människor till. Ah. Vi måste försöka ta oss hem på något sätt. Kan vi gå in här? Climb. Där ska vi se. Usch. Ni får ursäkta att det är lite mörkt här, men ja, vi kör på här ändå. Jag vill ju inte bli hittad här nu liksom och se en sån där litet brutalt litet... Monster var ju livsfarliga ju. Usch. Men tänd då. Tack. Kan man inte göra någonting här nu? I. Den. Den är ju lite bättre kanske. Oh, kolla. Det är ju läckert som fasiken alltså. Oh. Hur äcklig den är. Och släck den då, hur släcker jag den? F. L. Don't take me. Åh, fy fasiken, det är så äckligt så det är sjukt. Men det här, oh, det är så bra ändå på något sätt. Kan jag ta upp den? Nej. De är där ute någonstans. Ska jag följa den eller ska jag gå häråt? Ah, vi... Vad är det? Pengar. Pengar kan man också använda till någonting, tror jag. Man kan använda till för att kombinera med andra grejer och göra saker och ting. Precis som MacGyver gjorde när han gjorde sin bazooka av en banan. Precis. Det enda som behövs är lite fantasi faktiskt. Leaves collected. Var det härifrån jag kom, eller? Det var det nog. Sluta upp med det där ljudet. Jo, det är det. Vad är det här borta de är? Ja, de går där nere ju. Var det här vi gick nyss, eller? För nu går jag ju neråt. Se om vi kommer tillbaka till det stället där vi var innan.
Ja, det verkar så. För det är här vi hittade alla de våra sådana här medtrafikanter. Men kan vi gå här åt stället då? Om vi följer den här så kommer vi ingenstans där. Och där tog batterierna slut, eller? Vi har inga batteri. Survival guide. Men, vi kan göra så här. Survival guide. Fire storage from traps. Happy birthday trap. De här vill man ju göra sen ju. Vi kan göra en flotte. Ja, det går att göra rätt mycket. Jag tror jag boats. En flotte. Houseboat. En sån vill jag göra sen. Men. Vi får köra denna. Herregud, jag vill ta mig ut härifrån. Då är frågan. Är det här åt vi ska gå? Pistol. Vad fick vi där för något? Can be used as weapon or to create a distraction. Flare can be used as a light source or to scare off enemies. Aha! Då ska vi se. Då ska vi se. Om vi kan. Då tar vi den. Den verkar inte ha någon batteri kvar. Nej, ingen batteri kvar. Tänd. Boost. Nej, vi letar upp var vi ska ta vägen. Vi ska nog gå. Vad fan ska vi? Det är så mörkt här så jag ser inte var vi ska någonstans. Jag vill ta mig ut härifrån. Och sen då? Ja, vi var ju på rätt väg innan. Inte däråt. Det är ju där vi skulle, där vi kröp. Var var det någonstans? Jag ser ju inte ett skit här. Här är vatten. Inte här. Det där vi hittade pistolen. Här. Här måste det vara. Här är det. Så. Och då går vi upp här uppe. Och vad ska vi se? Här. Här borta är ju den. Där uppe där de var. Och jag har ingen mat heller. Drick en sån. Så. Nu ska vi se. Om vi tar den här flaren. Ljus lighter. I. Nu ska vi se. Det var inte riktigt så jag ville ha den till.
lika rädd igen. Verkligen reser sig. Nackhåren. Ska vi gå häråt då? Här verkar ju vara någonting. Sluta upp med det här ljudet! Jag gillar inte den här musiken. Den här låter det i alla fall. Här ska vi se. Är vi på rätt väg? Jag ser ingenting mer än 2 meter framför mig. Den här. Vi bara fortsätter gå. Herregud, det här är skitäckligt här nere. Här är någonting. Här. Åh, en yxa. Är det någon här borta? Är vi ute nu? Oh. Vi kom ut. Vi kom ut. Här bortåt. Samla på oss grejer. Vi var precis nere vid sjön. Här. Stick. Fy fasiken. Kom inte hit. Du, jag dödar dig. Du, jag dödar dig. Åh! Du. Nej, döda mig inte. Igen. Ah. Days Survived 4. Ja. Ja, vad säger ni? Vad säger ni? Sjukt intressant avsnitt. Riktigt intressant. Ska vi starta upp en ny värld? Jag tror vi gör det. Jag vill spela mer av detta. Vill ni att vi kör vidare på det? Skriv i kommentarerna. Sjukt spännande. Sjukt äckligt. Sjukt bra. Men ja. Vi ses i nästa avsnitt. Jag kommer lägga upp mer i alla fall. Vill ni se mer, skriv i kommentarerna. Glöm inte gilla, kommentera. Och dela det gärna på er Facebook. Dela filmerna på er Facebook. Kopiera länken på YouTube. Släng in den på Facebook. Och skriv någon kul kommentar. Titta här. The Jinx har lagt upp ett nytt avsnitt. Så ses vi. Hej hej!